så är en spelare. Var vi följer efter med historiskt helt unikt tillfälle just nu. Det är alltså Biltema som sponsrar dels den här konserten som har förmiddagen och dels Biltema. Det är också faktum att just den här som faktiskt byggdes av Packard i USA. Cylinder med motor. Jag tror den är på 1700 hästkrafter, 1700 hästkrafter, åtminstone 1500 hästkrafter. 1700 sägs det här. Det är starkare än det är starkare. Pilot. Värmjöra, samma man som flög på Stanley i förväg. Efter en uppvisning så flög han ytterligare år. Han sköt mig om han sa jag. Kan du inte visa?